Hej, jag heter Per Larsson och här står jag med mina härliga kollegor på juridisk översiktskurs. Vi ser jättemycket fram och jobba tillsammans med er. Jag har jobbat som domare och kommer till att prata om process och straffrätt och lite annat. Jag heter Annika Orlov och undervisar också i JÖK:en, framförallt i familjerätt och fastighetsrätt. Ni kommer även träffa mig lite senare i kursen när jag är kursansvarig för kursen fastighetsrätt. Jag har också ett praktiskt förflutet, bland annat som ombud och konsult i juridiska frågor. Jag heter Susanna Weibull och jag undervisar också här på JÖK:en och ni kommer att träffa mig på Uppstart om det så är i Skåne eller i Stockholm. Och då undervisar jag i företrädesvis köprätt och fordringsrätt. Ni kommer också att träffa mig på mäklarrätten, bostadsrätten och kanske också på en slutkurs för medlingskursen. Jag har ett förflutet, jag har jobbat som notarie i Helsingborg på domstolen där. Jag har jobbat på länsstyrelsen, jag har undervisat poliser i straffrätt på polisutbildningen. Och jag jobbar också praktiskt ute, processar i familjemål och i brottmål. Hej, jag heter Peter Gottfalk. Jag har jobbat lite på domstol, jag har varit praktiker i flera år tidigare. Bland annat på advokatbyrå och patentbyrå. Och jag har de senaste åren forskat i internationell miljörätt. Här undervisar jag lite blandat juridik, fastighetsrätt, blandad civilrätt. Men också kursansvarig på skatterätten. Och vi ser jättemycket fram och jobbar tillsammans med er, så ni är hjärtligt välkomna. Vi ses i salen. Hej!